Ah. Vad som händer? Vad får jag nu? Nej! Vad får jag? Gammarsvunnet! Åh nej! Vad är det? Vad gör du? Klockan är ursvunnit. Vi är på bara tre. Vad ska jag göra nu? Nej. Ursvunnit. Gå med samman hela tiden. Men, fortfarande var det svårt om det inte kan få ett klasslån till skolan. Och det bästa med om det kompisar du vet kan man. Det är hett, virvelhjärt och sövat. I vinter påbörjat allt var för typ stört. Arlaget i världslatet och sagt det. Hej, välkommen idag. Ska bästa där. Med spöken jag vet är det. Jag hoppas väl det. Och från det ögonblicket där till värre förlora det. Vad jag tänkte är. Var det förhålligt, vet jag, stor gammal på, länge på förlåtet, affor och bryt till guds, så började röva flok. Männad, vårdaste rätt, stråkade jag att det bara för att stå rätt och bli gissa, riktigt opassivade. Var på riktigt, var så rätt, var så lätt, men så var han fick honom. Vänsternen. Rit oss nu på. Och är så svårligt att vara det snart av på. Regemunit är gammal på. 1996. Är det här? Är det? Oh my god. Vad gör det här? Vi fattar inte. Vi ser inte på det vita mina. Jag fattar det. Då kommer vi som vi fissar det. Pappa gick i verkligen. Varför kan inte jag? Jag har krav på det där på det här ansiktet. Det är ju så sjukt. Vad är så bekammalt? Oj, det är så skrivet. Vad är det inte? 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 Det är så skrivet. We think we need to move. Nej. Jag vill stiga ifrån. Det är inte du. Det var jag. Jag stiger verkligen av. Men tjock är en. Tror lugnt var jag. Jag går stiga iväg. Det var det. Vi ser så många. Vad är det här för det? Vi ses med mig idag. Jag går och pissar i redan på minsta rum i skolan. Vad är det med minsta? I sist? Yes. Ja, kom inte och rykar åt. Och så jag har kommit till Sverige. Då köpte jag att du får den första blöden idag. På minsta rum, vi ska bara en slokig grej. Han rekordar på den sig och vi är jättebra faktiskt. Så det är inte så många på fråga i huvudet sen detta. Tyvärr, hur är ni matchen kommit en farlig video? Jag ska prata på vår korrekt.